Här ser vi den stora skillnaden. I det läget där Andreas Johansson tillsammans med Nikola Tekalkic får undan bollen och får med sig bollen. Och det är av utmynnar i detta läge för Gunnar Eidar Thorvaldsson. Det är Nikola Tekalkic och Andreas Johansson är framförallt Tekalkic som vinner den bollen, som krigar kvar bollen i spel. Och därutav 6-1 till IFK Norrköping. Och där har vi den stora skillnaden idag mellan ett IFK Norrköping som tar tillbaka femteplatsen och ett Gais som åker ur Allsvenskan 2012. Seriemålet för Gunnar Eidar Thorvaldsson i den 65:e matchminuten gör han 6-1 för sitt IFK Norrköping.